Det här är ett fält som jag brinner oerhört mycket för. Så det är med glädje jag står här och får prata om just det här fältet. Jag tror otroligt mycket på det inför framtiden också. Som en del av demokrati och att lyfta det kulturhistoriska långa perspektivet i samhällsutvecklingen. Och få ett större delaktighet och engagemang i frågorna. Som både Sanne och Jan var inne på så har vi ju startat upp ett stort rikstäckande samverkansprojekt kring, som är berättarorienterat, som heter Mötesplatser. Det nämnde de kanske inte, men de pratade mer om hela fältet. Men vi har valt ett tema, att vi vill få in berättelser på temat mötesplatser. Möten som har betytt mycket för människor, var man möts, hur man möts och varför man möts och vilka man träffar på dessa platser. Och alla dessa berättelser då, Sanne nämnde lite om Migrationsverket och DN och vi har det här stora projektet med Hembygdsförbundet kring mötesplatser. Vi måste hitta ett sätt att hantera det på ett effektivt sätt, ett långtidssäkert sätt, ett samhällets minne för framtiden. Och kopplat till projektet så jobbar vi då med att utveckla en plattform för minnesinsamling, minnen.se. Och målet med det här projektet, Mötesplatser, det är, kan man säga, det finns de tre viktigaste målen som jag ser det. Det ena är ju liksom att vi ska skapa ny kunskap och nya sammanhang och kunna skapa någon slags samtidsbild om hur just det här temat om mötesplatser, hur träffas folk, vad gör man på dessa mötesplatser, hur har det här förändrats över tiden och vad innebär de här mötesplatserna för samhället och för samhällets utveckling. Och sen vill vi också att vi vill försöka hitta nya metoder, nya plattformar, nya digitala lösningar för hur vi ska få mycket fler att delta och vilja lämna sina berättelser. Helt enkelt så skapar vi en slags minnesbank där människor skriver minnesbanken med sina egna ord. Och sen så vill vi ju vidareutveckla det här med att hur ska vi kunna hantera alla dessa berättelser på ett säkert sätt, ett effektivt sätt och så vi kan hantera inför framtiden. Och då handlar det ju väldigt mycket om att bygga upp just den här immateriella plattformen minnen. Och när man jobbar, det har ju börjat lite grann. Egentligen den officiella starten för att börja berätta på temat mötesplatser är idag. Men några har redan börjat och det har börjat flöda in berättelser. Och det som är nytt här det är ju att förutom att du skriver berättelsen direkt på nätet, kan göra mobilen, iPaden eller datorn, så publicerar du den också själv. Och sen publicerar den också för andra att ta del av. Så att det traditionella sättet var ju att man lämnade in en berättelse ofta analogt och så hamnade det i arkivet och sen så lyfter man det i olika sammanhang. Men här är det något som sker i realtid på ett annat sätt. Sen kan man också placera de här berättelserna på kartor. Och det här gör ju att man börjar ju se framför sig att det här med mötesplatser är väldigt kartbaserat. Andra teman kanske inte lika mycket, men man kommer ju kunna se här. Finns det några vita fläckar? Då kanske vi ska ner och prata med de hembygdsföreningarna eller andra intresseföreningar. Eller andra organisationer som kan få folk att våga och vilja ta steget att berätta. Sen är det en svår utmanande fråga, det är ju hela tiden så här, det finns ju oändligt med berättelser, det är oändligt med perspektiv och hur fångar vi tillräckligt bra representativitet? Hur får vi verkligen folk att kliva över tröskeln, att våga berätta? Att känna att det här är inget farligt, det här, ja, jag bidrar till att skriva vår gemensamma historia. Ja, det är en utmaning och där behöver vi inte bara jobba med de digitala lösningarna för vi behöver jobba med hur vi liksom når människor och övertygar dem om att det här är viktigt och att det här är någonting som kan leda framåt och det här kittar ihop samhället. En utmaning till exempel det är ju hur hanterar vi yngres berättelser, hur får vi dem att verkligen engagera sig här? Det är ofta en svår sak, det vet ju alla som jobbar i hembygdsrörelsen, att det är svårt att få in de yngre och engagera dem. Men de sitter ju på massor av spännande nya mötesplatser som vi inte vet nästan någonting om, vi som sitter i den här salen kanske i alla fall. Några kanske gör. Till exempel den här bilden som ni har här, som är någon slags möte den här Lidio Lendjens-gubben. Där de har liksom ett online-möte där personer från hela världen möts och där man spelar
olika spel och prata med varandra på olika Skype eller något liknande. Vad händer där? Vilka träffar man? Och vilka dialoger förs? Det vill vi ju fånga här. Men hur gör vi det? Det är en utmaning. Något man kan tänka sig är ju att mycket av det här sker ju och berättas i realtid ute på sociala medier och olika forum. En önskan inför framtiden, en utveckling av det här skulle ju vara att vi kan börja skörda in sociala medieberättelser. Låta folk donera material från online-spel, Facebook och så vidare in i minnesbanken. Så att vi inte behöver fånga dem en gång till och försöka gå omvägen. Det är nog svårt, speciellt när det gäller de yngre. Det är inte bara mötesplatser, det är inte bara rikstäckande projektet med hembygdsbundet som är fantastiskt. Vi har 2000 hembygdsföreningar som kan ladda det här med fantastiska, intressanta perspektiv. Utan vi vill ju något mycket mer. Precis som Sanne och Jan var inne på så bärs ju det här upp av att vi börjar samverka brett med många. Vi vill att det här ska vara ett nav för berättelser, en samlingsplats i sig. Och vi har redan nu faktiskt fått upp vi har haft litet längst ner till höger, det var ett litet pilotprojekt så det kan lägga lite åt sidan. Men de andra två, Migrationens röster och Refugee Swedens material från deras satsning på Instagram. Det har kommit upp på minnen och helt plötsligt börjar minnen bli ännu mycket mer intressant som en samlingsplats för berättelser. Migrationens röster är något som vi samarbetar med Migrationsverket. De lyfter 100 migranter i sitt MigTalks-projekt och vi ger andra nya personer möjlighet att berätta. Och Refugee Sweden, det är helt enkelt så att DN har donerat det material till vårt arkiv och då vill vi ha det inom ramen för minnesplattformen. Och så här kan det se ut då när man får ansikten på alla dessa röster och deras berättelser. Och de här kan ju då möta de migrationens röster och de mötesplatsberättelser som ligger på minnen och så blir det helt plötsligt något väldigt spännande. Ja, allting hamnar ju då i den gemensamma minnesbanken. Och den ska ju finnas för framtiden, för framtida generationer men inte minst för den framtida forskningen. Och kan vi få fart på den här insamlingen och den här hanteringen att man inte lägger det på många olika ställen utan vi kraftsamlar på en plats. Ja, då kan det bli något väldigt intressant för framtida forskning. Och mycket av det som finns där kommer ju då vara skrivet av folk med deras egna ord, vilket är fascinerande och intressant. Och vi har redan idag i Nordiska museets arkiv 10 000-tals personliga berättelser som ligger där och väntar på att väckas till liv. Och det är också något att ta tag i. Sen kan jag säga att att minnen.se och hela den lagringsmiljön som ligger bakom minnen.se, hela plattformen, är ett samnordiskt projekt där bakom hela det e-kultur-ekosystemet som där det här är en del finns det 250 institutioner i Norden. Och nu till sommaren kommer Norsk Folkmuseum i Norge att satsa på ett stort projekt och sätta upp minnen.no. Som blir en del av den samlade av minnen. Ja, välkomna in! Ni sitter här på ett möte. Det vore spännande att höra något om hur ni ser på det, på mötesplatser. Och ni kanske går på den stora berättardagen på söndag. Eller ni kanske har något jättespännande, fascinerande möte ni vill berätta om. Varsågoda och skriv. Och vill ni veta mer så kontakta mig här. Tack så mycket!